beskriv utan att rita hur grafen ser ut till funktionen y är lika med 2,5x subtraherar med 3. Då har vi mallen som vi brukar använda. Y är lika med kx subtraherar med m. Då har vi k i den här bemärkelsen är 2,5 och m är negativ 3. Vad kan vi avläsa nu då? Då är det om k är större än 0, alltså positiv, det är ju stigande. Så den här y är lika med 2,5x med 3 är stigande. Så vi tittar inte på m när vi tittar på stigande eller fallande. K-värde har vi sagt redan, m-värde är skärningspunkt. Skärningspunkten är ju med y-axeln. Skärningspunkten med y-axeln hittar vi redan här. Då är det y-axeln. Då hittar vi redan 0 och negativ 3. Den här som avslöjar skärningspunkten i axeln. Men x-axeln är lite svårare att titta. Hur vet vi det? Därför att vi måste ha x-axeln är det y som är 0. Där. Så har vi 0 är lika med 2,5x subtraherat med 3. Jag skulle skriva 2,5 som 5 genom 2. Det är det lättare för mig att lösa egentligen. Så där är både led med 3. Så har jag 5 genom 2. X är lika med 3. Då är det här 0. Så 2,5 blev 5 genom 2. Så om jag skulle multiplicera både led med 2 genom 5. 2 genom 5. Då har vi x är, det här är 1, det här är 1. Då har vi 6 genom 5, eller x är lika med 1,2. Så här är det 1,2. Den är bra. Så vi behöver inte egentligen rita utan att se eller kan avläsa hur grafen ser ut eller hur funktionen ser ut.